Hej! Välkommen tillbaka till The Clue News Show! Honey. i dagens episod ska vi alltså gå igenom allting som har hänt kring Krippa och Linnea de här senaste dagarna för det har varit väldigt turbulent på sociala medier. Men vi kommer också läcka en hel del saker, en hel del ny information som folk inte känt till sedan tidigare. Vi kommer också kunna ge er svar på den här frågan som alla har ställt sig som har följt det här dramat slaviskt på sociala medier. Blev Krippa... Falskt anklagad för misshandel när han blev häktad eller har han misshandlat Linnea? Okej, okay? vi har svaren på det och idag kommer vi gå igenom allt det här men jag vill bara förtydliga att det här egentligen går emot mina principer på Clunios. Det är inte den kreatören jag vill vara men jag känner att om jag gör det här idag så kanske vi kan få ett slut på hela det här drevet, allting kanske lugnar sig, lägger sig och folk kan stänga ett kapitel i sitt liv och gå vidare. Okej, okay, jag vill bara förtydliga ännu en gång att jag gör absolut inte den här videon för att elda på det här ännu mer eller skapa ännu mer drama utan syftet med den här videon är att ge så många som möjligt de svaren man så länge velat få så att man sen kan släppa det här, gå vidare så att allt det här kanske lägger sig. Så att mitt syfte är egentligen att få ett stopp på hela det här drevet och inte liksom elda på för att skapa nya drev, if it makes sense. Och jag vill också förtydliga ännu en gång innan jag rullar in i den här videon att jag står inte på någon sida. Jag tar ingens parti, även om väldigt många följare har trott att jag har stått på olika sidor i det här dramat. Jag, jag är liksom helt neutral i det här dramat uh, och, och that's it. Så att ni får tro vad fan ni vill. Jag kommer bara berätta den faktan jag har uh, och så får ni helt enkelt lägga pusslet efter det. Okej, okay, vi börjar med att prata om Krippa och Linneas breakup. Den här ska alltså ha ägt rum i Spanien när de var där på semester. Det började ju direkt spekuleras på sociala medier vad som kan ha hänt och varför de valt att göra slut med varandra nu när de var på semester med varandra i Spanien. Men jag har ju då fått reda på att det här var ett gemensamt beslut. Um, Linnea hade fått ett jobberbjudande i Dubai uh, och det här var ett erbjudande hon, hon väldigt gärna ville ta. Hon kände att hon är 23 år, ung, uh, vill leva livet, leva sina drömmar. och Därför så tog hon ett snack med Kristoffer och menar på att Kristoffer befinner sig i en helt annan liksom, livssituation just nu där han behöver åka tillbaka till Sverige, kämpa för sin dotter, försöka få tillbaka vårdnaden och hon vill inte stå i vägen för det här. Så att, de valde att göra slut med varandra. Kristoffer satte sig sedan på ett plan hem till Sverige, spenderade väldigt mycket tid med sin dotter och med Julia och då kommer vi ännu en gång in på det här jag och Arman tidigare kritiserat Julia för i våran podcast exclusive. Den finns länkar här för i beskrivningen om ni vill följa våran podcast. I den podcasten så pratar vi om väldigt mycket om de här nyheterna som vi rapporterar om på sociala medier, men också lägger våra egna tankar och funderingar. Ja, ah, helt enkelt, det vi inte gör på Clue News, det gör vi på Exclusive. Men basically, det vi har gjort i podden är att vi har eh, kritiserat Julia för att hon då ska ha utnyttjat sin dotter för att eh, på så sätt kunna få tillbaks Kristoffer Berg och även gömma sig bakom sin dotter. Och det här har vi också sett bevis på de få gånger vi har faktiskt gjort en nyhet om Julia eh, och hennes inblandning i det här dramat. Då har man eh, fått ett sms eller ett DM ifrån Julia där hon eh, säger att vi måste tänka på Chloe och hon vill inte bli inblandad för att det kan förstöra processen med socialen och så vidare. Vilket jag själv kan tycka är väldigt konstigt eftersom att hon själv postar saker kring det här dramat på sina sociala medier och det är inte som att hon är en, har ett privat konto med tusen följare. Hon är faktiskt väldigt stor på Instagram. Hon får till och med mer tittare på sina Instagram lives än vad vi på Clue News får. Så det blir väldigt konstigt för oss när hon ska skydda sig bakom sin dotter och säga att vi inte får posta nyheter om det som hon själv lägger upp. offentligt. Och Sen har vi då ju det här att Krippa träffade Julia igen tillsammans med Chloe. men delade flera dagar med dem när de var här i Sverige. Och Det här har vi också fått eh, svar på via Kristoffer Berg som faktiskt erkänt att de umgicks med varandra. Och Det här säger ju mig också att Julia då kan tänka sig att ta Chloe tillbaka till en person som... Julia själv målat upp som en olämplig förälder. Bara för att på så sätt kunna få tillbaks Kristoffer Berg. Alltså om Kristoffer Berg vill ha Julia igen så skulle de liksom kunna bli en familj igen och eh, på så sätt då skulle ju liksom Kristoffer få kunna spendera hur mycket tid han vill med sin dotter igen. Men Kristoffer var väldigt tydlig med att han fortfarande älskar Linnea och att det är Linnea han vill vara med samtidigt som han då vill kunna spendera tid med sin dotter. Ja, men efter det här så betalade Kristoffer ett par hyror i förväg så att Julia kunde få bo kvar i lägenheten med Chloe så att Chloe kunde få sitt eget rum. Detta eftersom att ja, men Julia har ja, men rest runt väldigt mycket under tiden hon har haft vårdnaden och bott hemma hos ja, Jacke, Anjo, Jocke och så vidare. Så att, nu får alltså Chloe sitt eget rum och Julia och Chloe får alltså den här chansen då att ja men, börja om helt enkelt. Okej, okay, så med det sagt så kan vi se tydliga mönster på att Julia använder sin dotter för att komma åt Kristoffer och på så sätt hoppas på att Kristoffer ska få tillbaka känslor för Julia så att Julia kan få tillbaks Kristoffer. Och det är också det jag och Arman har kritiserat Julia för i våran podd. Vi har också kritiserat alla inblandade så ni behöver inte fastna på att vi bara kritiserat Julia. Men jag tycker ändå att det ligger någonting i det som vi kritiserat Julia för. Anyway, vi går vidare för att här någonstans så läckte det också bilder ifrån förundersökningen, alltså under den här tiden då Kristoffer satt häktad misstänkt för misshandel mot Linnea. Och på den här bilden så kan man då se bilder tagna från polisen där man kan se Kristoffer Bergs händer. Uh, och de här händerna ser ju sönderslagna ut, det är lite blod på dem och ja men de ser allmänt liksom sundriga ut. Okej okay, men vi kontaktade Kristoffer Berg för att få hans syn på det hela och enligt Kristoffer Berg så får han alltså uppsprökna händer under vintern och blodet som man kan se på höger pekfinger ska alltså vara hans eget blod. Ja men han ska alltså haft näsblod, alltså fått en smäll av linia som han då, ja men torkat av med fingret. Och när det kommer till just den här incidenten så har jag inga bevis att lägga fram uh, på att uh, det Kristoffer faktiskt säger stämmer. Så här är det då alltså, ord emot ord. Alltså, man får antingen tro på Kristoffers sida eller på Linneas sida. Okej, okay, men under tiden Kristoffer befann sig i Sverige så gjorde han också en video som var riktad till Carl Fredrik Alexander Rask. Och i den här videon så säger Kristoffer Berg att han anlitat en advokat för att göra en anmälan mot Rask. Han menar på att Rask har begått grovt förtal emot honom genom att göra över 20 videor där han har anklagat Krippa för att eh, begå ekobrott, eh, ta droger, anabola steroider, vara en dålig pappa och så vidare. Vi, vi kan ta och kolla på vad det var Krippa sa i den här videon. Okej, okay? rulla klippet. Under en månadstid har den här herren lyckats släppa 24 videos om mig och eh, Linnea. Och eh, i de här videoserna så pratar han väldigt mycket om saker som han överhuvudtaget inte har någon aning om. Och eh, jag vet ju att Carl Fredrik Alexander Rask är en god vän till Anjo och att han även har slickat min brorsas eh, Joakim Blundells arsle rent med tanke på att han älskar choklad. Men eh, det som han har gjort i de här videoserna är ju då att han återigen har begått brott. Och jag fick ju faktiskt ett mail Ifrån en jurist och den här juristen har då följt eh, den här händelsen mellan eh, mig och Linnea och Drevet som har varit emot oss och han har skrivit upp en jättejättebra sammanfattning här som jag tänkte bjuda med I alla videor jag har sett ifrån Carl Fredrik Alexander Rask under det här Drevet så har jag sett att han sprider eh, uppgifter om att du tar narkotika Anabola steroider, att du fuskar med skatten. Vidare kommer han med värdeomdömen om dig, till exempel att eh, du är en väldigt dålig pappa och att du skiter i din dotter och att du tar, att du tar med ett psykfall, en psykopat, på olika resor runt om i världen. Och tittar vi på rekvisitan av dessa straffsbestämmelser så står det i Femte kapitlet, kapitlet, första paragrafen Den som utpekar någon så som brottslig Eller klandervärd i sitt levnadssätt eller gäst lämnar uppgift som är ägnad Att utsätta den för, för andras missaktning Dömes till förtal och till böter Just nu har jag en advokat som heter Nico, shoutout till dig Vi kommer bygga ett case mot Carl Fredrik Alexander Ask och anmäla honom för alla dessa punkter och det är ju här att han har blivit dömd för just de här brotten innan. Och det spelar ingen roll om du tar bort dina videos nu, Kalle. För de här videosarna finns tyvärr kvar. Så jag förstår att det är kämpigt för dig. Okej, okay, i samband med det här så kom också Krippa ut på sin snapchat story där han började ragea emot eh, Anjo och Jocke. Ja, men vi kan ta och kolla på vad det var han skrev. Såna här människor är guld, så länge Jocke och Anjo har sagt någonting så stämmer det. Jocke och Anjo pratade hela tiden om att vi gör allt för Chloe. Grabba vad är ni? Ni har inte gjort ett skit. Alla ska få reda på sanningen om hur ni ringt och hittat på allt till socialen, era smutsiga råttor. Okej, okay, Krippa läcker också ett DM ifrån en följare som ni kan se här. Den här följaren anklagar då Krippa för skattebrott och, och menar på att Joakim Lindell ligger hundra steg före Krippa och att Krippa hela tiden tävlar mot sin egen bror. Och på det här så svarar då Krippa, så här ser min DM ut. Med Jockes småfans som tror att man kan köra över Krippa. Ni behöver v om ni ska i ikapp har jag sagt åt er. Krippa kom också ut och sa att han skulle skapa krig emot de här kreatörerna som hängt ut han och Linia på sociala medier. Han säger att så fort han befinner sig på en trygg plats, alltså inte längre befinner sig i Sverige, ja, men så kommer han då börja hänga ut de här kreatörerna. Och nu då när Krippa befinner sig i Dubai så är det alltså väldigt många följare som börjar misstänka att det här dramat kommer att ta en helt ny vändning och att Krippa nu kommer börja läcka saker om sin egen bror, om Anjo och Rask. Men för att nämna några. Okej okay, men tillbaks till ämnet. Rask kom sedan ut med en video där han sa att han nu kommer att göra en motanmälan mot Krippa. Alltså att han har polisanmält Kristoffer Berg för de grejer som Kristoffer Berg hängt ut Rask för. Ja men vi kan ta och kolla på vad det var Rask sa, okej okay, rulla klippet. I början och i slutet av videon säger han att Rask har begått brott. Och jag tänkte också, han säger att han har polisanmält mig. Och då tänkte jag så här, då måste jag polisanmäla honom tillbaka. Och jag tycker att det är slöseri på polisens resurser att sitta och anmäla sådana här grejer. Eh, framförallt när Krippa liksom har själv startat det här under alla år. Eh, men, men det är en grej som, åh oh mycket den är nu, ska jag ta det i tur och ordning. Jag kommer bland annat behöva er hjälp med en grej, men dit kommer vi att komma. Eh, så här. Och vi ska prata om allt annat sånt, men det gör vi sist, vi pratar om det här först. Jag ringde i morse och gjorde en motanmälan till polisen. Eh, och det har ni säkert redan läst på Clue News vid det här laget. Men jag tänkte så här, om det blir en rättegång och han på riktigt anmäler mig för förtal, då kommer det kännas fel att sitta där och svara inför allt det här och känna mig som någon som är skyldig som har kastat bollar på någon som inte har gjort någonting liksom. Så att jag ringde i morse och polisanmälde honom tillbaka. För tänk om jag skulle på fulla allvar sitta i en rättegång och stå till svars inför Krippa- Oh, tänk Krippa Krippa sitter där och säger han har sagt det här om min familj. Tänk er också att det här blir offentligt sen på Prime Crime. Ska folk då sitta och lyssna på den rättegången hur Krippa sitter och gråter om vad jag har utsatt honom för under alla år? För att det är öppet för precis alla som har följt honom eller som vet vem han är och se att han har varit sylig mot mig och allt som har rör min blotta existens i flera, flera år. Enda skälet till att jag slösar på polisens resurser för jag tycker att det är slöseri. Det är för att han påstod sig jobba på ett case mot mig. Då tänker inte jag sitta där i rättegången. Nej, men det stämmer, jag har ju utsatt honom. Utan då tänker jag göra allt jag har för att visa hur det verkligen ligger till. Och efter det här så fick alltså Krippa nys om att Rask då hade polisanmält honom och Krippa skrev då till oss på Clue News att han aldrig polisanmälde Rask. Att Krippa aldrig någonsin skulle polisanmäla någon. Om Krippa vill lösa någonting så kommer han lösa det privat med folk och inte via myndigheter. Och i samband med det här så kommer det också krippa sen ut med en story där han då anklagar Anjo för att ha lurat Julia till hans studio. Han menar då på att Anjo ska ha sagt att de skulle splitta på intäkterna på den videon men att Julia nu då i efterhand sagt att hon inte fått en krona för det här. Ja men Kristoffer Berg skrev så här. Ja just det, ni kommer ihåg Anjo när han skrek i sin studio att han försörjde min dotter. Han har inte betalt ut pengarna till Julia för att han lurade henne till sin studio och lovade att dela på pengarna från videon de gjorde ihop. Hon lurades att ta med alla mina papper och skulle få betalt. Anjo har inte ens betalt henne. Han hade inte ens råd att ta med ungarna till Dubai för de pengarna gick till revisorer för att han fuskat med skatten. Prepare for war. Okej, okay, Linnea och Krippa är nu alltså tillsammans igen. De har alltså återförenats i Dubai och i samband med den här återföreningen så kommer alltså Linnea ut och eh, skriver att eh, Jocke, Anjo och company har begått förtal emot henne och ljugit väldigt mycket kring hennes och Krippas relation vilket gjort så att de känns sig tvingade att typ göra slut med varandra på grund av det här enorma drevet och hatet som sen eh, har kommit ifrån följarna. De har alltså känt att de inte orkat mer. Jag och C har mest ljugit för oss själva. I jakten på att vara alla till lags glömmer man sig själv. Allt som var självklart i Kroatien omvandlades till kaos. Om inte andra kan hänga med i svängarna så borde man fatta det orimliga, inte situationen. Det som hände var att polisen kom. Sen har vi lyssnat på andras värderingar och förmaningar. Tusentals människor som tycker och tänker, massiva mängder hat, påtryckningar från vänner och senare även myndigheter. Det enda som har varit rätt är vår kärlek. Den kärlek som varit självklar, innerlig och äkta. Ja, vi blir väldigt arga när vi är arga men det går att förändra och framförallt när man inte har tusen saker att vara arg över. Vi har inte gjort mer än att låta oss vilseledas av nära och kära. Det som i normala fall står bakom och vi har varit så pass tillmötesgående att vi ändrat riktning när vi egentligen inte velat. Sen får vi skit för det också. Normalt är att det är väldigt vanligt att cirka 250 000 gifta personer skiljer sig per år. Gifta och de har oftast barn. De träffar en annan och det brukar accepteras. Av de 250 000 som skiljer sig hamnar väldigt få personer på nätet med drev och det. Familj som aktivt och utan hämningar går in för att sabotera och manipulera. Det är inte många som kan relatera till det och därmed kan de inte heller säga jag hade gjort si eller så. Ingen har gått våra mil med våra skor så ni kan egentligen inte uttala er. Vad jag ser har varit med om är våra sår att läka. Var glad och tacksam att det inte är era. Man kan läsa saker jag har lagt ut utan att vilja missförstå eller leta fel. Givetvis ska vi berätta vad vi gjort fel men människor har aktivt blandat sig i på så sjuka sätt att ni inte kan förstå. Jag har aldrig påstått att jag är oskyldig och felfri. Men jag är en människa med känslor precis som du. Så Krippa och Linnea är nu alltså tillsammans igen. Men hörni, det slutar inte där. För att nu har det alltså kommit fram uppgifter om att Linnea är gravid och Crippa och Linnea nu väntar då alltså deras första barn. Det här fick vi alltså reda på via att Linnea hade en live där väldigt många följare reagerade på att Linnea satt med ett gravtest. Vi på Clue News blev tipsade av jättemånga olika följare som menade på att då Linnea nu är gravid. Jag kontaktade då Kristoffer Berg och Kristoffer Berg kunde då bekräfta för mig att Linnea faktiskt var gravid. Okej, så Kristoffer ville ju inte att jag skulle läcka detta. Han ville ju att det här skulle stanna mellan de två och att de skulle få läcka det i framtiden. Men eftersom att det var så mycket påtryckningar kring den här graviditeten och väldigt många började skriva öppet om det här i olika forum och så vidare så fick jag ändå posta det här ifall jag nämnde att det var en anhörig som hade sagt att paret väntade barn och att man då inte gick ut med att det var Kristoffer Berg. Och antagligen så hade då Kristoffer inte hunnit säga detta till Linnea eftersom att Linnea satt på ett plan på väg till Dubai. Så att när vi väl postade denna nyheten och jag då skrev att en anhörig nära paret hade bekräftat detta så trodde ju då Linnea att det var förtalsgänget som hade spridit det här ryktet. Är det förtalsgänget som påstår detta? Har de inget bättre för sig än att sitta och följa mig och Kristoffer dag ut och dag in hela dagarna? Har inte ni barn att ta hand om? LOL. För det är ingen av mina anhöriga som har pratat med er i alla fall. Jag håller i ett graviditetstest och sen? Frågetecken. Men okej okay, okej, okay. vi ska börja köra fulspel igen. Game on. Ja men Jonna kommer sedan ut och svarar på Linneas kommentar och hon skriver då Det är din kille som har sagt det till honom så du borde nog ta det med honom. Och det där är faktiskt sant. Det var alltså inte Jocke och Jonna som hade tipsat mig om att eh, krippa och Linnea väntade barn. Utan det var från första början Julia som tipsade oss på Clue News. Vi kontaktade då Krippa och Krippa bekräftade detta för oss. och Vi valde sen att göra en nyhet kring det när det var så många olika forum som började debattera kring den här graviditeten. Och hörni, när det kommer till Julia då, alltså Kristoffer Bergs ex-flickvän och mamman till hans förstfödda barn så har ju också hon tidigare yttrat att hon inte vill vara inblandad i det här dramat överhuvudtaget. Men nu är det alltså väldigt många följare som faktiskt reagerat på att Julia börjat göra memes av Krippa och Linnea genom att eh, amen, göra samma typ av videodanser på sin TikTok och använda sig av samma låtar som även Krippa och Linnea använt sig av. Vi kan ta och kolla på det här okej? Okay? Rulla klippet! Okej, okay, Julia kontaktade oss efter att vi publicerade detta på vårat konto och sa att vi borde ta ner det här och tänka på Chloe och att eh, det kan försvåra situationen för eh, henne och socialen och Jag kan tycka det är lite konstigt eftersom att man själv då sedan tidigare yttrat att man inte vill vara del i det här dramat och enbart lägga sin tid och fokus på sin dotter men sen sitter och gör memes på sitt ex och hans nya flickvän på samma dag som hon får reda på att de väntar barn tillsammans med varandra. Hon lägger alltså ut identiska TikTok-videor med exakt samma låtar, gör exakt samma danser och så vidare och sen då vill använda Chloe som en ursäkt för att få bort det här när hon sen ångrar sig att hon gjort de här videorna. Ja, det ska också tilläggas att mycket av det som har spridits på sociala medier har kommit direkt ifrån Julia. Väldigt många kreatörer har fått väldigt mycket information, väldigt mycket liksom bränsle till att fyta på ännu mer eld i det här dramat så att jag tycker inte att hon är oskyldig. Det är också därför vi har kritiserat henne förut tidigare i våran podd. Folk ser det de vill se offentligt men jag som jobbar med Youtube och ser baksidan av Youtube, jag ser också den enorma inblandningen Julia har. Hon har en väldigt stor roll i hela det här drevet som skett på sociala medier. Och nu låter det som att jag tar parti och sånt. Det gör jag absolut inte, det är bara sanningen. Okej, okay, men vi rullar vidare i det här jävla dramaträsket. Vi har alltså Liam M som släppte en video igår. Han har ju fått del av Anjos mobiltelefon och skulle granska allt som Anjo hade då på Linnea och Crippa och i den här videon så har alltså har um, gått igenom um, Julias dagbok och uh, läcker en hel del ifrån den här dagboken i syfte av att ta reda på ifall Linnea är med i en sekt, alltså ett rykte som skapades efter att Anjo och Julia suttit på en live tillsammans där de då ja men, tar upp lite grann om att de vet saker om någon sekt och så vidare och så började folk sen kommentera Kingdom och någonting. Jag vet inte riktigt vad, vad, det där, vad den där sekten heter. Men vi kan ta och kolla på eh, lite av det Liam sa i den här videon för att Liam hävdar alltså i den här videon att han inte kunde hitta några som helst bevis på att Linnea skulle vara delaktig i en sekt eller att hennes familj ens skulle vara delaktig i en sån här sekt. Ja, men, rulla klippet. Nu har vi läst dagboken och vi har fortfarande inte fått något svar på frågan om sekten. Och då kan man ju undra vad det var som fick dem att tro att Linnea faktiskt varit med i Kingdom Center. Och Anjo berättade för mig när jag var till hans studio att anledningen till att de trodde att det skulle kunna vara så var den här bilden som ni ser just nu. Det är en bild på en person som är med i Kingdom Center Och enligt Anjo så ska de ha tyckt att den här personen var lik Linnéas syster Och Anjo ska också ha visat den här bilden och frågat Krippa om det var Linnéas syster Och Krippa ska ha svarat nej Men det skulle kunna vara hennes kusin Och längre än så har Anjo inte gått med att få reda på om det här faktiskt stämde eller inte Men jag tänker att vi inte kan lämna den här frågan så här öppen Så jag bestämde mig för att försöka ta reda på det Och efter att ha kollat igenom alla bilder som Kingdom Center har laddat upp efter att ha kollat igenom hela deras Facebook-sida och gått igenom varenda person som har gillat och kommenterat deras inlägg Och efter att ha gått igenom Linneas pappas Facebook Kollat vilka han är vän med och så vidare Och grävt i allt som jag kan tänka mig gräva i Så tycker jag att jag har ett svar som jag är 95% säker på stämmer För jag hittar nämligen inte ett enda spår av något Kingdom Center kring Linnea eller hennes familj överhuvudtaget på nätet Och bilder som Krippa ska ha sagt var lik Linneas kusin har 6 likes på Facebook och inga är från någon från Linneas Lundströms familj. Och inte heller de sex personerna som har gillat bilden har någon vän som jag kan se som heter Lundström i efternamn. Dock så hade vissa privata vänprofiler. Så för att sammanfatta är alltså hela ryktet om sekten baserat på en bild på en person som ska ha varit hyfsat lik en av Linneas kusiner. Det finns inga andra bevis som stöder den informationen överhuvudtaget. Inte heller dagboken stödjer någon sekttillhörighet alls. Så säga vad man vill, men det här ryktet tycker jag faktiskt är startat på alldeles för dålig grund. För som jag förstår det så ska Anjo inte haft några andra indikationer på att det faktiskt stämde förutom Krippas ord om att bilden var lik som sagt. Ja men Anjo kom ju efter den här videon ut på en story och kritiserade Liam och menade på att om man inte hittar någonting i sin granskning så... Bör man liksom släppa det materialet och gå vidare och, och hitta någonting annat? Och inte liksom publicera eller göra en video där man inte hittat någonting. Kan tycka lite så här, om du ska gräva så gräv ordentligt. Om du inte hittar något så gå vidare och kasta det du inte lyckats gräva vidare på. Känns inte så seriöst att göra en video som enbart handlar om att man ska gräva men inte hitta något. Och sen trycka in ett samarbete i videon. Ska man göra granskande videos så släpper man ju videorna när man har hittat något eller? Man gör väl inte en video efter allt grävande bara för att säga att man inte hittat något mer i grävandet? Känns då mer som att man behövde clickbaiten för att göra sina samarbetspartner nöjda med visningarna. Det är lite tråkigt, men så kan det vara ibland. Vi alla gör vad vi kan för cash ska in och jag är den sista som gnäller över det. Men lite mer effort kan jag tycka att ens tittare förtjänar. Ah, ja, allt gott och god natt mina vänner. Ja, men Liam M kom snabbt ut då bemötte den här kritiken och svarade är inte ute efter bråk med Anjo men om jag grävt och inte hittar något så måste jag väl ändå kunna gå ut och säga att jag inte hittat något som stödjer ryktet. Jag tycker inte att det är orimligt agerande av mig och speciellt inte med tanke på att du gav mig informationen att gå ut med. Då slog jag två flugor i en smäll, jag slog ihop avsnittet om dagboken och sekten i ett. Hade jag velat mjölka pengar hade jag gjort två avsnitt av det. Jag ska vara ärlig, jag förstår inte riktigt hur Anjo resonerar här och det är absolut inte på grund av att jag har någon beef med Anjo eller någonting. Men om man gräver och inte hittar någonting så betyder ju det med största sannolikhet att då Linnea kanske blivit falskt anklagad för just den här delen i dramat och då är det väl jättebra att det typ kommer ut att detta inte stämde. Jag vet inte om ni riktigt förstår mig men såhär, att han inte hittar någonting är ju ändå att han hittade något. Han hittade att det inte stämde, att Linnea var med i en sekt. Okej, okay, men nu då till frågan som väldigt många av er har undrat över. Har Krippa blivit falskt anklagad för misshandel eller har han misshandlat Linnea? Och svaret på den här frågan är han har misshandlat Linnea. Okay, hörrni, så jag har alltså pratat med både Linnea och Krippa. Dels tillsammans, men jag har också pratat med dem vid separata tillfällen och under tillfällen när de faktiskt har varit ovänner med varandra. Där de alltså inte har backat liksom varandra, tagit varandras ryggar och liksom försökt rädda sig själva. Och båda två har samma story. De har ett väldigt turbulent förhållande. De har slagit varandra. Inte med knutna nävar, men Linnea säger bland annat till mig att Kristoffer har slagit henne med, med öppen handflata, har puttat in henne i väggar, i dörrar kastat saker på henne som liksom, ja men, fjärrkontroll, mobiltelefon spottat henne i ansiktet, kallat henne för väldigt sjuka saker men hon vill ändå liksom förtydliga att han aldrig har slagit henne med knuten näve Oavsett vad, han har ju slagit henne. med tanke på det han har gjort. Men även Nia erkänner att även hon har slagit honom. Alltså Örfilat honom, puttat honom när inte han har lyssnat spottat han i ansiktet, kallat honom för väldigt sjuka saker. Och det här är någonting som båda parterna nu har erkänt för mig. Dock säger däremot båda två att Linnea aldrig har slagit Chloe. Man kan ha liksom putt på varandra och Chloe har kommit emellan men liksom så här, Linnea har aldrig siktat sig in på att slå Chloe. Som är det sagt, Krippa har alltså förstorat väldigt mycket av det han har sagt på eh, sin video som han gjorde tillsammans med Anjo för att rädda sig själv, rädda sitt varumärke, sitt rykte på sociala medier för det är ingen som vill komma ut och bli känd för att vara en kvinnomisshandlare. Ja men samtidigt så har ju säkert inte Linnea heller velat att det ska komma ut att hon också slagit Kristoffer Berg. Så därför så har det liksom blivit en shit show av allt det här och de har inte kunnat säga någon form av sanning för att sanningen go both ways. De har slagit varandra. Som är det sagt, när Krippa blev häktad så var det alltså ingen falsk anmälan om Krippa gjorde någonting exakt den här dagen. Det låter jag vara osagt, men vi vet nu att Krippa har putt. Han har kastat saker på henne och tagit tag i henne och så vidare. Det kan också förklara blåmärkena på armarna, Alltså att man tar tag i någon. putter bort liksom. Och Linnea kanske är en person som har väldigt lätt för att få blåmärken. Men Linnea har ju också putt på honom och slagit honom. Det rättfärdigar inte att han ...få slå tillbaks eller någonting sånt. Jag bara försöker förtydliga för er att det var ingen falsk anmälan. Med det sagt, nu har ni fått svar på det ni väldigt länge har undrat över. Ingen av dem har rent mjöl i påsen. Ännu en gång, jag vill bara förtydliga att jag gör inte den här videon för att själv hoppa in i det här dramat. Jag gör inte den här videon för att elda på saker och skapa ännu mer drama eller kasta dåligt ljus på någon av de här kreatörerna som har varit inblandade i det här drevet. Jag gör med den här videon med hopp om att vi nu kan lägga locket på nu när alla har fått reda på sanningen. Så att vi nu kan släppa hela det här jävla Kim Kardashian shit showen som har, som har varit på sociala medier och gå vidare. Där har ni i alla fall sanningen. Gör vad ni vill med den informationen. Nu försöker vi på Clonius i alla fall ta oss vidare in mot andra nyheter. Och Självklart så kommer vi rapportera om det är någonting som någonting dyker upp som är revolutionerande. Men om det inte gör det så tänker vi att vi, vi håller oss lite utanför den här shitshowen och försöker liksom... Hitta lite nytt och prata om på sociala medier. Jag vill tacka för att ni har kollat på den här videon. Har ni gjort Har ni diggat den så får ni väldigt gärna tumma upp videon, lämna en fet tumme upp. Kommentera med respekt i kommentarerna så ses vi i nästa video. Peace!